Piazza 1. Ora si mai messa in la semaggi per la franchia del Amadeus. Amadeus che è la Catalogna. Per avslutar den här dagen så bygger nu Kastierse de la Franca i grön. Fyra stycken, nej, sex stycken tonor. Sex stycken spelare om fyra. Väldigt, väldigt starkt att ha så många spelare om fyra nivåer utan problem. Det är verkligen alla lag som klarar av det. Och i bakgrunden så har vi